Hej och välkomna allihopa till Dunderspelar. Det här är ett intro innan introt, för egentligen har vi spelat in ett annat första avsnitt av det här, En decemberdröm. Men det avsnittet funkar liksom inte att lägga upp, det var mycket tekniskt strul med det. Så nu blir det att avsnitt två blir avsnitt ett, bla bla bla, ni förstår. Jag vill bara snabbt berätta att det vi spelar är En decemberdröm från 2005. Och nu vet ni det, nu kan vi dra igång avsnittet. Då kör vi! Hej! Vill du ta intro, Sally? Ja, jag älskar att ta intro. Okej. Hej och välkommen till Dunderspelar! Vad gör du? Du snor ju mitt intro. Hej och välkommen till Dunderspelar! Vi spelar julkalendrar just nu. Det är december och det är julstämning till fullt! Till fullt! Vi spelar en decemberdröm just nu med Walter som huvudperson. Ja, early teens Walter. Och vi ska väl... Jag vill bara... På dirren, bege mig hit och sen så bara... Yo. Lucka två, yo! Nej! Ta det lugnt, Ernst. Vi ska fucking... trycka på dig om vi behöver dig. Du ska inte komma fram. Eller hur? Nej! Gustav Jönsson. Ogift. Det syns. Gustav saknar Lola och hennes röst. Nej. För honom var Lola nummer ett. Hon har lämnat ett stort tomrum efter sig i Gustavs hjärta när hon försvann från musikscenen. Jaha, han är besatt av henne lite. Han är... Tänkte att det var hans ex-flickvän, men... Han är ju en fucking stalker. Ja. Där, dit ska vi. Mm. Där. Där har vi honom. Sortera sakerna som får plats i kistan. Ja. Ju bättre du sorterar, desto fler tröstarna får du. Du drar och släpper prylarna på husen. Åh, shit mannen! Du vet att det måste vara till färgen också. Alltså du är jättelångsam. Får skynda. Han säger bra jobbat Sally, så jag vet inte vad du pratar om. Men gud, du är så långsam. Där! Woho! Benito Fenito! Nästa nivå! Ja, det är tre... Kommer vi hända upp? Scheisse! Yes, motherfucker! Oj, det är till er, det är till spelet. Det är fler nivåer. Men vad fan! Skynda! Sådär. Vadå nästa nivå? Nästa nivå! Alltså det här är så tråkigt, sorry. Det här är så tråkigt. Varför gör de ett sånt här spel? Det tar tid och det blir nästan spännande för att det... Alltså det är ganska smart ändå. Det är inte smart, det är... Nej, men alltså det är tråkigt, men alltså det är smart... Hur de lägger upp det, för att man gör det ju ändå. Och det blir så här som att man blir lurad att det är spännande. Jag gör det för att jag har en YouTube-kanal som jag ska lägga upp det på. Den passar. Toodles, där tog vi den också. Du vet att tiden, den går. Där tog vi den också. Två, men du hinner båda. Där tog vi den också. Nu behöver vi pillet bara. Där tog vi den. Woo! Nej, så. Skynda då. Men vadå, nästa nivå? Jag skyndade kanske aldrig tar slut. Jag tänker inte gjort det här i onödan. Jag är hungrig som ett svin. Du är så dålig. Jag hänger med alla, kolla. Ja, men det är för att jag säger det. Ta den då. Nu är det klart, nu är det inget mer. Ah, skynda då. Nej, Adrian. Det var alltså att man kunde avbryta när man ville. Det där är jätteelakt. Det här spelet är Jag skojar bara. Det blir jättetopplista. Det här spelet är idiotiskt. Vi satt alltså och gnuggade i minuter och åter minuter för att vi trodde att vi var tvungna. Och nu är han glad igen. Kul. Alltså jag är nästan så... fan, jag vill inte att du ska vara glad. Jag tror inte vi är rätt personer för jobbet att göra folk glada. Nej, verkligen inte. Jag är fortfarande besviken på att... Okej, nu vet vi det. Att så fort vi har fyllt de där jävla hjärtanen, då är det bara toodles. Då är det benito finito. Då är vi klara. Då vet vi det. Då tar vi med oss den julstämningen in i nästa avsnitt av En decemberdröm. Och imorgon blir det annan julkalender. Ja. Vi syns imorgon. Det gör vi. Toodles!